Nästa frågeställare är Jimmy Åkesson, SD. Varsågod. Fru talman, statsministern. Det är mycket prat om Husby här. Det gäller inte bara Husby. Brandbergen, Bredäng, Farsta, Fittja, Flemingsberg, Fruängen, Hagalund, Hagsätra, Hjulsta, Husby, Jakobsberg, Jordbro, Kista, Norsborg, Rinkeby, Rågsved, Salem, Skarpnäck, Skogås, Skärholmen, Sollentuna, Solna, Spånga, Tensta, Vårberg, Vårby. Majorna i Göteborg, delar av centrala Malmö, Skäggetorp i Linköping, Stenhagen i Uppsala. Bilar brinner. Containrar brinner, polisstationer brinner, tågstationer brinner, kulturarvet brinner, skolor brinner. Stenar kastas, brandbomber kastas, rutor krossas, poliser misshandlas, brandmän misshandlas, vanliga hedliga medborgare misshandlas. Fredrik Reinfeldt, hur långt ska det behöva gå innan ni inser att er ansvarslösa mångkulturalistiska splittringspolitik får den här sortens konsekvenser? Statsministern, varsågod. Ja, fru talman, så var det dags för Jimmy Åkesson och då var det alltså invandrarnas fel. Det var ju oväntat. Har Jimmy Åkesson noterat att det är andra med utrikesfödda och utrikesbakgrund som är de som står sida vid sida med våldsverkarna och nu försöker få lugn och ro? Som de som går ut på kvällarna, som försöker ta ansvar i det nära lokalsamhället? Låt inte våldsverkare styra vår verklighetsbild. Det finns en kärna av unga arga män här som vi har sett på många andra håll. Och ja, det sprider sig. Det sprider sig när våldsverkare beter sig illa. Och vi ska ha ett rättssystem som visar att vi skiljer rätt från fel och att lag gäller lika för alla över hela Sverige. Men hjältarna, Jimmy Åkesson, det är ju de du försöker profitera gentemot. Det är människorna som bor och som är de största brottsoffren och som nu är den bäst verkande medicinen för att få lugn på detta. Mina hjältar, det är de du vill göra till fiender. Där går skiljelinjen i svensk politik. Jimmy Åkesson, varsågod. Ja, fru talman, jag skyller inte på någon annan egentligen än Fredrik Reinfeldt och hans kollegor i regeringen. Det är svårt när man lyssnar på Fredrik Reinfeldt i den här diskussionen att inte dra parallellen till den stora branden i Rom för 2000 år sedan. Och inte minst då myten om den fiolspelande kejsar Nero. Det finns mycket att säga om den myten givetvis, inte minst att fiolen inte uppfanns förrän många århundraden senare, så att han kan omöjligt ha spelat fiol. Men fiolspelandet är ju bara en metafor. Det är en metafor för ineffektivitet, passivitet, usel politik. Fredrik Reinfeldt, det här duger inte. Det duger inte att stå och spela We shall overcome på fiol när huvudstaden i vårt rike står i brand. När kommer erkännandet, Fredrik Reinfeldt? När tänker ni erkänna att det är er ansvarslösa splittringspolitik som ligger till grund för det kaos som vi just nu bevittnar här i Stockholm och i andra delar av landet? Statsministern, varsågod. Fru talman, jag hoppas ni inser att den långa uppräkningen av förorter som Jimmy Åkesson gjordes inte av kärlek till dessa förorter eller vilja att egentligen tycka att det ska gå bra där eller visa förståelse, närhet till dessa människor. Det är så här det låter när man försöker ta partipolitiska billiga poänger och komma tillbaka till den tes som Jimmy Åkesson vaknar med på morgonen, äter till lunch, går och lägger sig med på kvällen. Svaret på alla frågor, varhelst de än kommer ifrån, det är invandrarnas fel. Har man liksom alltid svaret så blir frågan och resonemangen rätt ointressanta. Vi vet var du ska landa. Vi har hört det här om och om igen.